Per Nyberg, 36, från SVT:s Morgonstudion och sambon Ann, 38, har blivit föräldrar igen. På Alla hjärtans dag föddes sonen Oscar med planerat kejsarsnitt på Södersjukhuset i Stockholm. Han var 50 cm och vägde 3660 gram. När Nöjesbladet ringer upp här några timmar efter Oscars entré är hon redan i full färd med att söka skolor. Samma dag som barnet föds måste man börja söka, förklarar han med ett skratt och fortsätter. Alla mår så himla bra och vi har fått ett fantastiskt fint bemötande av personalen som jobbar här. Det känns supermysigt. Jag är stolt trebarnsfar. Det kanske låter som en klya, men det är verkligen en dröm. Allt är så mysigt. När man fick ta emot honom i armarna och hålla honom för första gången, tårarna bara rann. Kom till världen för tidigt. Egentligen var förlossningsdatumet beräknat till den 21 februari. Men att Oscar kom till världen just den 14 februari var bara en bonus. Det är ett väldigt speciellt datum för oss. Min sambos farmor föddes nämligen på den dagen för exakt 100 år sedan. Själva förlossningen gick bra, men efteråt tillstötte lite komplikationer. Det blev lite blödningar och fallande blodtryck, vilket ledde till att de fick ringa på stora larmklockan. Två läkare och tre barnmorskor sprang in och gav Ann läkemedel och dropp. Det ser ju dramatiskt ut och som kille kan man inte göra så mycket, utan bara stå bredvid och hålla i barnet. Men allt löste sig till slut och nu står bebismys med syskonen Alice, 4, och Ellen, 2, på schemat. De längtar så efter att få träffa sin lillebror.